Tjena.
Jag gillar smuggen. Jag gillar den här typen av inspelningen. Den är lite smuggen här med det. Varför inte Olsson har ett B-lag? Han är... Johan måste vara riktigt sugen. När vi spelade division 2 för 2 år sedan. Det var i norra då. Thank you.
Sparrows korta spelare gör höga spel. Vad kan inte de bara göra det? Så har vi inte upptäckt det. Men du är i Estland. Den där Per. Det skulle ha varit gult. Han måste ha börjat från innanför. Han började innanför. Han har väl för stora skor så han är svårt att undvika linjen. Lite åskådare där. Man skulle titta där under turisten. Jag vet inte, han har sagt. Lukas, ja precis. Lukas var ju kvar där uppe. Så den här kör han med att ta den. Alltså det känns så här. Kör nu! Det blir varken det blir heller någon jävla stor romantik om det. Mikko har sitt under fläktarna. Ja, jag vet inte. Om man är skadad eller på. De är ju samma position på dem.
säsongen. Det är stången och händerna. Bra! Armarna och tillbaka. Och bara slits loss. Lederna. Vad fy fan. Och rör ryssarna. Ja, du var ju där. Ja. Länken. Ja. Skit i han bara, Hannes! Jag antar att det måste vara värre. Vad har du med? Det måste vara det som var en öm. Men jag har inte bokskattat. Jaha. Och vårt filé. Det är kårfilé som låg på. Jag var ute och handla. Nej, jag var fan i min där. Jag hade en skala och tog en bil. Jag hade fan foten. Flämsa. Ja, ja. Oj. Amen. Och det hände inte så att han hade funnit fast det här sämre med stång utan så att han tappade. Bra! Ja. Så var det en så jävla sida. Det kan vara en normal hand. Stoppa klockan. Direkt man gör det så reagerar man, sen kommer man på tionde skolan. Visst, det är så här för material. Ut och dra.
Har vi ägget? Det ska man tänka på det. Du klarar för dina spel. Domar kursen hade de sagt att sätter man ihop benen, det är en reaktion. Sätter man ut benet, det är ingen. Så varför blåser han inte över framför en annan? Ja. Domaren står 2 meter ifrån. Men svettig! Alltså, shit! Fan, vad trött jag blir på sådär. Alltså, jag tycker att han ska ut. Varför lägger han inte studs? Är ingen har lagt en studs här? Vi ser ju hela mål och skjuter. Varför väljer han där? Räddning! Han är riktigt klumpigt avslut liksom. Hur många andra har inte gjort exakt samma avslut på målet? Ingen har gjort studs in. Bra i timeout där. Ja, det är nog fint väder för dig då. Ja, precis. Ja, det är bra. Ja. Bra, Alva! Alltså, det känns inte så jävla helhjärtat. Man måste ju, alltså Andersson spelar. Eller han verkar inte så där. Han är ju en spelare av laget, han tycker man inte säga jättekul. Nej, nu spelar med laget. Då blir det ju motivationsproblem. Gunnar har ju lite lättare för det. Jag fattar inte vad de missar. Vad är det där? Det är komplicerat. Att de inte tittar, men det är ju samma hos oss här. Tittar inte upp heller. Det är ju mycket fri, du kan stå i 10 sekunder där. Det är gott och fint.